Hej! Det här är en kort film om Robin lärarstöd digital. Jag kommer att visa innehåll och funktioner samt hur det digitala lärarstödet kan vara ett stöd för er i er undervisning och vid genomgångar. Lärarstödet hittar ni här på bingel.se. Och när ni har loggat in som lärare och kommit in på startsidan så väljer ni lärarstöd. I Robin-serien finns digitalt lärarstöd för alla tre årskurserna 1, 2 och 3. Det här är startsidan för Robin lärarstöd digital årskurs 1. I menyn här till vänster så hittar man nedladdningsbart material. Här kan man till exempel skriva ut alla kopieringsunderlag om man vill skriva ut dem och samla i en pärm. Klickar man här så hittar man alla böcker som finns inlagda i det digitala lärarstödet. Lärarguiden, läseböckerna på alla tre nivåer, blå, grön och röd, där den röda boken finns inläst. Och här ligger även arbetsboken för genomgångar och visningsvy. Lärarstödet innehåller alla delar från den tryckta lärarguiden plus förberedda genomgångar och alla kopieringsunderlag som nedladdningsbara pdf-er. Navigationscirkeln här, finns det flera funktioner, bland annat förstora, förminska, skriva, rita, sudda och zooma. Och ett klick på trädet och ni får upp en innehållsförteckning över hela lärarguiden som gör att ni lätt kan bläddra er fram till olika delar och kapitel. Här går det också att få en översiktssida över alla sidor. Varje kapitel för Robin 1 är indelad i avsnitten läsning, veckans bokstav, språkligt arbete och så lärarvy av arbetsboken. Stänger jag ner den här menyraden för att ni ska se hela uppslaget. Det här är kapitel 1. Första uppslaget. Andra uppslaget. Och tredje. Och de här uppslagen ser precis ut som den tryckta lärarguiden för att ni ska känna er hemma i båda versionerna. De blåvita ikonerna visar att det finns länkningar. Antingen till en sida. En annan sida i lärarguiden. Till ett kopieringsunderlag, då är det ett litet gem, eller till en interaktiv genomgång. Till varje kapitel under läsning så finns det en bildpromenad att göra med eleverna innan den gemensamma högläsningen av veckans kapitel. Bildpromenaden den gör ni för att väcka elevernas nyfikenhet, men också för att skapa förförståelse inför elevernas egen läsning. I det digitala lärarstödet finns de här bildpromenaderna förberedda med aktuella bilder och tillhörande frågor, som ni ser här. Vad ser ni på bilden? Tror ni att det är på morgonen eller på kvällen? Varför? Hur tror ni att flickan känner sig? Vilka ser ni på den här bilden? Hur ser pappan ut? Och så vidare. När ni vill klicka tillbaka till uppslaget så trycker ni högst upp till höger. De ord och uttryck som är särskilt utvalda för varje kapitel ligger i en ruta här. De finns också som en förberedd interaktiv genomgång där ni tillsammans med eleverna kan laborera med orden på olika sätt. Varje kapitel finns också inläst tillsammans med de aktuella kapitelbilderna. I arbetet med veckans bokstav finns också förberedda genomgångar till både introduktion, bokstavens ljud och bokstavens form. Titta på bilderna och gissa veckans bokstav. Eller använd ljudanalysmallen och låt eleverna placera bilderna utifrån om ljudet hörs först, inuti eller sist i ordet.
eller spåra bokstaven tillsammans med Robin. På liknande sätt är alla lärarguiderna uppbyggda i Lärarstöd Digital för alla årskurserna 1, 2 och 3. Lycka till med er undervisning. Hej då!